Nu ska jag köra Arlington faktiskt. Stärker. Ska du... Nej. Inte uppe där. Men... Jäklar vad du laggar på mig. Jag vill... Jag vill testa någon annan distans kanske. Jag kommer inte Arlington för riktigt. Nevermind, jag har varit ägt i zombie och du. Jag har fucking sovit, jag vågar inte röra mig. Går jag här sakta härifrån? Jag vågar inte. Damn, du kommer säkert att vi har allting. Får jag hoppas. Gida! Så början fick... Jag spånade ju som active zombie och så var... Så kastade jag i limpo och han bara what the fuck. Jag fick fan inte gå ut där. Gulligt namn. Kai senpai! Jag har redan börjat kämpa. Fuck it, nu ska jag gå try hard 350 HP redan. Va? Jag springer precis ut från mitt AFK. Jag har speed zombie också. Jag springer iväg nu. Akta dig lilla vän. Chocobana, han kommer! Det är 500 HP. Du läcker ju folk alltså. 9 kills, keep going. Bananen köttar ju ner. 12 zombie kills. Ju det, banan. Och så, banan. Du blir undrar varför jag har så bra stats. Tyst. Jäklar, 12. Vad i helvete? Jävlar, köttar som zombie. Bara 14 kills. Bara. Du köttar ner.